Vi har filmat en demonstration här som gäller Rädda Amazonas. Och vi har också intervjuat en person som kommer från Brasilien. Och hon håller inte alls med om budskapet i demonstrationen. Att det är väldigt alarmistiskt och att man måste rädda Amazonas nu. Så fortsätt att lyssna. Det finns en hashtag som fanns med i demonstrationen, inte han. Vad har du att säga om det? Ja, den här Elinan. Och då är det att när man skulle rösta, då var de här vänster. De sa just inte han. Då var det, då blev det hashtag Elinan, inte han. Och att använda det här med Amazonas, det är ju verkligen, det är väldigt politiserat. Och sen kallar hon för fascist. Så att det är ju väldigt politiskt, det har ju absolut ingenting med det. För de kanske, de här människorna, så associerar de det med de rädda träderna. Men det är ju så fel, eftersom man använder det, någonting som var när han skulle bli president. Och då faktiskt, det är någonting som, det är ju väldigt, det ser ut som någon har instruerat dem att göra det. För hur kunde de, hur går det ihop med rädda träden och hålla på och kalla honom för fascist och inte han. Så att, ja. Vem tror du ligger bakom demonstrationen? För vi såg ingen arrangör eller något sånt. Har du någon kunskap om det? Nej, jag försökte faktiskt att kolla det. Jag har ingen aning. Och sen, det kan vara någon miljö. Men man vet inte, för all det här hysterin med klimatet, det är ju arrangerat. Det är, för det är en liten flicka som sitter med ett plakat, får inte den här stora uppmärksamhet som man får. För att det här, då är det är styrkor bakom. Så att, men jag kan inte se om det är en organisation eller om det är Miljöpartiet, eller jag vet faktiskt inte. Mm. Det som jag kunde reagera spontant var ju att det var så enormt många i tåget. Det var ett jättestort tåg. Och så jag undrar, man undrar ju, man tänker Miljöpartiet är ett väldigt litet parti idag som ligger så här 3-4%. Och, så det kändes som att det här kan inte bara vara de som röstar på Miljöpartiet. Nej, det har du rätt i. Det är ju det därför man tänker att det är någonting som är styrd. För att det här är väldigt styrd. Det är väldigt, det ska bara igenom. Det här, de måste, och Sverige är det land som är, som vill visa sig vara duktiga, fast man kan inte ens påverka någonting. Det spelar ingen roll om alla vi cyklar på trehjuling, så kommer vi inte att påverka någonting i klimatet. Men ändå är vi den första, de som ska bevisa att ja, det här, man får inte använda plast eller det. Och det är ju, de har gått ur det här med att det är miljö och till klimatet. Men det är för att det är en agenda som FN har faktiskt. Att man ska ha det här Parisavtalet klar, och det kosta vad det kostar vill. Och kan det vara liksom internationella storföretag som är med i agendan också? Absolut, det är det. För att det, som jag ser i Brasilien, så är det man är väldigt, väldigt arga på norska företag som är väldigt rika, eftersom de vet att de är där för att leta efter guld och mineraler. Så att man, det är säkert någonting, för att det är så lätt att påverka folk nu, för att det här med klimatet är så aktuellt. Så folk blir rädda. Så att det kan mycket väl vara. Det är ju så att Macron är ju en av huvudspelarna i det här med Amazonas och bränderna. Och han har tagit fram bilder som bevis. Vad har du att säga om det? Han har ju tagit fram gamla bilder. Det finns ju, ja, och då är det just för att det är så registrerat, eftersom Cristiano Ronaldo,
han fotbollsspelare. Han har visat bilder och det är från 10 år sedan, och Leonardo DiCaprio, han har bilder från Rio Grande do Sul som är södra Brasilien, som har absolut ingenting med de här bränderna att göra, och så också är gamla. Så att det finns ju en son, Will Smith son, som också, och folk, det är ju tusentals människor som följer dem. Så det här är riktigt fake, och det är ingen som, och då ser man att det är brasilianare som kommer och ser, men det här är ju gamla bilder, och det är klart, men det når inte de andra. Det man likar, man retweetar eller vad det är på sociala medier. Så man får ut den här fake news som svenska regering gillar, för att det är ju så överlag. Allting som har att göra med den här Global Compact eller klimatet, man tar aldrig in någon expert. Man miljö eller klimat, man tar inte in experter, man tar in så här, artister, sångare, operasångare, tyckare, men inte en riktig miljö eller klimatolog. Och det finns ju jättemånga, Sverige har faktiskt väldigt erkända forskare, och de får inte uttala sig. Jag har ju faktiskt skrivit många gånger till SVT att de måste ta in flera olika och ha namngett vilka de, men de får inte ens komma in på debatt. Och det är för att då säger man sanningen. Så att det händer, det är ju den här fake som svenska regeringen gör i överlag i alla känsliga migration, klimat och ja, andra frågor som man inte tar in experter. Och då blir det så här konsekvens. För då går folk och ja, då blir man, det blir alarmism och alla är jätterädda för det här ska, och så går man och uttalar sig till och med hemskt mot en person som är faktiskt ganska bra. Mm. Det är ju den bästa presidenten som har haft. Han skyddar ju. Han skyddar indianerna, han skyddar de som man måste utveckla. Och han gör allt för att effektivisera så att det inte ska behöva skövla så mycket, för visst, det har hänt mer än så att det inte bara organiserat, det har hänt att det är olika bränder händer, för att det är ju folk som går och tänder på. Det försöker han faktiskt minska, och eller noll tolerans mot det. Och sen att det är eftersom de är en så hot mot med det här Mercosur, den här frihandel mellan de här länderna, så är det faktiskt ett hot. Mm. Och det är stora företag som är rädda. Ja. Brasilien är ju en stor producent av både kött och spannmål och annat. Och deras priser ligger mycket lägre än EUs. Och det är ju den här prisskillnaden som man kan tycka är lite intressant. Hur tror du den prisskillnaden mellan Brasilien som en stor makt i fråga om producent gentemot EU? Har du något att säga om det? Ja, den här Mercosur som är en frihandel mellan de största producenterna är faktiskt Argentina och Brasilien. Och det är en stor konkurrens, och det vet brasilianare. Och det, för det påpekar de varje gång man går in och kollar på deras nyheter. Det är just att de har ju, det är ingen som kan konkurrera. Det är, och då är det de här gula västarna från Frankrike som har haft problem just för att hur man skulle göra, hur ska man hantera. Så de är inte överens heller med Macron, för Macron är ju inte för dem, det är ju, han är ju för de som har företag. Så därför vill han också störa, för att den här Mercosur, det stod ju ett plakat där man skulle bränna Mercosur, alltså det här avtalet, men inte Amazonas. Men avtalet då, vad skulle avtalet innebära? Att det är handel mellan Argentina, Brasilien, Uruguay, Paraguay och Venezuela. Och de är ju potenser i det här, och så då drar de mycket ner, alltså de producerar så mycket och det är så billigt. Så det konkurrerar ut bönderna här. Och då är det så, de här personerna som skrev det där, det måste vara alltså någon som kan politiskt, för hur kunde de veta det här med Mercosur? Då måste det vara någon vänster kanske som är från Brasilien som har sagt som inte vill ha det. Så att precis, för att det är ju inte många här som är så
insatta i politiken i Brasilien eller kan språket eller sådär. Så, så det avtalet var ganska nytt för mig faktiskt. Och ja, det låter som att det är uppdiktat och att plakaten är skrivna på förhand för att uppnå syftet och att inte var och en har sitt plakat som de skriver innan de går till demonstrationerna. Ja, det är sant. Det kan inte vara ett barn som säger klimatet, vi ska rädda klimatet, man är rädd för klimatet så kommer det med en sån. Nej, för Mercosur är man insatt i ekonomi och hur det är, så visst kan man inte finnas någon experter här och det är många i och för sig som pratar portugisiska, men just att det är en sån här demonstration och ha en sån här plakat så är det väldigt det är lite suspekt. Tack för att du tittar på filmen. Vi på Ullis News lägger ut en ny film varje måndag. Om du gillar den här filmen så kan du också hitta liknande filmer på vår kanal. Till exempel den till höger. Glöm inte heller trycka på gilla och prenumerera på vår kanal genom att trycka på klockan till höger så den skälver.